Hallå där och välkommen till våra klassiska trafikmagasin idag från 90-talet. I det här programmet så provkör Christer Glänning och jag en helt ny BMW-modell. Det var en av de minsta BMW-bilar jag har prövat någon gång och den skulle vara fyrsitsig, alltså två fram, två bak. Christer satte sig fram, justerade framsätet så det skulle funka för honom. Jag kröp in bakom i den här lilla tvådörrarsbilen. Han smack sätter ner framstolen och min stortå, den var inte så lik på många veckor. Men det var då det. Nu ska vi ta och titta på det här. Ett varierat innehåll. Det handlar inte bara om skadade stortår, kan jag lova. Nu kör vi. Hej igen! Ja, som ni ser så har vi en hel del att bjuda på i programmet ikväll. Från kantig nostalgi till, ska vi säga, svepande framtidsformer. Sen om det här räcker till en guldmedalj, det återstår väl att se. Men vi börjar med att berätta om en helt ny BMW som vi som första svenska journalister har provkört i veckan. Det är en bil som utomlands går under smeknamnet Golfdödaren. Det här ser väl ut som vilken BMW 3-serie som helst. Vi känner igen fronten och vi känner igen de dubbla strålkastarna. Ja visst är det, 3-serie. Men det är det inte, för det här är en helt ny bil och det ser vi här på baken. BMW har helt enkelt sågat av 23 cm och gett bilen en halvkombilucka. Den heter 316i kompakt och den här stora bakluckan ger ett lastutrymme som är imponerande. Bakre ryggstödet kan fällas antingen helt eller också 50-50 och då blir det precis som en kombi. Längst bak så finns de klassiska BMW-verktygen, men det finns också en liten lucka för att kunna ge reservhjulet som ligger under luft. Och reservhjulet det lossar man med ett särskilt verktyg och sen fäller man ner det under bilen. Det är tyvärr ett nödhjul. Den här kommer bara att finnas med två dörrar och det tycker jag personligen är lite synd, för att med fyra dörrar skulle det vara klart enklare att ta sig in i baksätet här. Ja, baksätet, vad säger vi om det då? Ja, våra mätningar visar att det är klart trängre än både i Escort och än i Golf, och det är dåliga betyg det. För ett par halvvuxna barn är det kanske okej, men inte för vuxna. Det här framme är det sannolikt bättre än både Ford Escort och Volkswagen Golf. Här känner man igen så att det är en BMW. Det känns att det är lite mera klass på det, men okej, om man är elak kanske man kan säga att det är bättre kvalitet på plasten. Hur som helst så sitter man alldeles utmärkt och där känner man igen att det är BMW. Alldeles perfekt förarställning, reglage, instrumentering och även inställningen för värme och friskluft är helt perfekt. BMW har idag valt att behålla bakhjulsdriften och det är trots att de flesta konkurrenter är framhjulsdrivna. Och det går väl an med bakhjulsdrift på såna här soldränkta asfaltvägar i södra Europa. Men på svenska vintervägar då blir det sladdigt med bakhjulsdrift. Krockkudde och låsningsfria bromsar är standard. Ja, trots att 316 kompakt ännu inte har kommit ut på marknaden så finns den redan förädlad. Här med stor frontspoiler och 17-tumsfälgar. Man kan också få den med en avancerad läderklädsel och ädelträinläggningar och inbyggd GSM-telefon. Barnfamiljen kan få två inbyggda barnstolar i baksätet som man finurligt viker fram. Och är man solälskare så väljer man förstås canvastoppen med dragspelstak och avtagbar bakruta. 316 kompakt är lite snålare än den övriga 3-serien. De avancerade ellipsoidljusen är numera borta, vanliga strålkastare får duga. Och motorn den är bara på 1600 kubik, 102 hästar. Senare i år så kommer en 318 på 140 hästar. Men det här är förstås en kul detalj. Batteriet har fått en överrock både för att isolera mot värme och mot kyla. I april så blir det Sverigepremiär och priset räknas till omkring 165 000. På plussidan så noterar vi det härliga utrymmet fram. Dessutom den fina lastförmågan och att bilen är lättkörd. Och minus, ja det blir det för det usla baksätet och den något för svaga 1600-motorn. Dessutom är väl priset lite väl högt. Ja, 165 000, det är väl lite dyrt för att kunna konkurrera med Golf, va? Ja, det är alldeles för mycket. Bilarna i golfklassen ligger ju kring 130-135 om vi tittar på motsvarande prestanda och utrymmen. Så att 165, det är för mycket.
Det här är alltså benutrymmet bak med en normal lång förare i framsätet. Mm. Vad säger vi om det? Det tycker jag är skandal. Alltså, det handlar om 12 cm benutrymme och kallar det för baksätet. Det är helt galet. Den borde inte få kallas för fyrsits. Så enkelt är det. Det kanske är det lika bra att ta bussen. Det är i varje fall rymligare. Och det är det många som gör nu, många elever under sportlovet. Inte sällan med en lärare eller en pappa som extraförare. Men det här, det är inte tillåtet längre. Föraren måste avlägga ett prov som visar att han har yrkesmässig erfarenhet av långfärdsbuss. Sådana är nämligen bestämmelserna från årsskiftet. Där kommer det som en överraskning för de flesta. Anledningen är att man vill minska olycksrisken. Vid den här busskatastrofen i Norge här om året då dödades 15 elever och föräldrar. Det är när en svensk buss med bromsfel rände in i en bergvägg. Från årsskiftet så måste förare som anlitas vara 21 år och för körning längre än 5 mil från hemorten så krävs alltså yrkesvana. Det här är helt nytt. Föraren måste avlägga ett prov, men problemet är att det här provet det existerar inte än. EU-förordningen kom så snabbt att Vägverket inte har hunnit få fram det nya provet. Det kommer att vara klart senare under våren, säger man. Så vad som gäller idag, det är det egentligen ingen som vet. Men vad vi vet, det är att man till exempel i Tyskland följer den här förordningen. Och det betyder att svenska skolklasser till exempel på väg mot Alperna måste försäkras om att ha en förare som är rutinerad och blir godkänd av de tyska myndigheterna. Ja, vad säger vi om det här, Christer? Busskortet gäller inte längre. Det här är ett typexempel på hur illa det går när byråkrater lägger sig i trafiksäkerhet som de inte begriper det minsta. Det är ju alltså så här att om vi tar ett körkort idag så uppfyller vi myndigheternas krav på körning, teori och allmän kunskap. Vi får dessutom ett kvitto på den kunskap vi har tillägnat oss i form av körkortet. Helt plötsligt ska inte detta gälla längre. Jo, men är inte det ganska vettigt? Du kanske har ett busskort men du har inte erfarenhet och inte kört på kanske 5-10 år. Ja, det är den ideologin man lägger sig bakom. Men då skulle jag istället vilja säga så här. Då går vi in för allihopa som har körkort, vad det än är förslag. Att vart femte, vart tionde år så tar vi det här körkortet på nytt. Klarar vi det då inte, då ska vi inte köra respektive fordon. Men att hålla på och hatta med ett sånt här litet prov extra, det kan jag bara inte begripa. Vad är nästa steg? Är det att vi ska montera in någon grej i en vanlig bil som visar att vi inte har åkt tillräckligt länge med bilen? Vi kanske har ett halvårs uppehåll. Husvagnsfolket ställer undan husvagnen för vintern. Ska man ta någon slags prov på våren då? Motorcykelfolket likaså. Det här är alltså ett stolleprov utan lika och det här måste man sätta stopp för. Ja, vad vi än tycker om det så är alltså det här verkligheten från årsskiftet. Ja, drömbil kan till exempel vara en gammal Ford Model A. Ja, men de flesta vill i alla fall åka Porsche, Corvette och Ferrari naturligtvis. Och här är en kille som bara är 7 år, han heter Gustav. Och han vill köra en Cadillac, säg som det, 7 år. Ja, mycket kan vi fixa, men kanske inte det ändå. Vi ska titta på vem det är som vill förverkliga sin bildröm och köra A-Ford. Hej, jag heter Gunilla Frisch. Och min högsta önskan har varit att få köra en Ford Model A därför att min mamma har i sin ungdom tävlat i en just sådan bil. Dessutom vill jag väldigt gärna överraska henne med att få åka med mig i en sån bil för jag tror inte att hon har kört någon sån sedan dess. Som ogift hette Gunillas mamma Karin Thunberg och var legendarisk rallyförare på 30-talet. Bilen hon körde var en Ford Model A. Karin var duktig och blev rallysportens omslagsflicka nummer ett, men sen kom barnen och de vilda bilfärderna var över. Dottern Gunilla har bara hört historierna från rallytiden och inte ens sett en A-Ford i verkligheten. Men nu skulle drömmen bli sann. Hej! Välkomna! Tack så mycket! Vad trevligt! Ska vi se om vi kan försöka få mor att förstå varför ni är här? Ja, visst! Hejsan Karin! Hej, hej. Vad är detta? Ja du, om du ändå visste det. Det är några år sedan du åkte Ford, förstår jag. Ja, det var i min ungdom. Hur gammal är du nu? Jag ska våga tala om det, att jag är 87. 87 år. Ja. Vad säger du om din dotter vill köra dig i en gammal A-Ford? Det tror jag nog ska kunna gå bra. Hon kör ju bra, jag har lärt henne från början. Men A-Ford är ju alltid något lite extra.
Ja, provtur skulle det bli, men först ville Karin visa sin klippbok. Bertil Björkman från Afordsklubben som ställt upp med bilen fick en rejäl lektion om hur det var när Karin tävlade. Hur långt hade ni med värme i bilarna då? Hade ni det fanns ingenting här? Ingenting. Jag fick låna den här stora pälsen, då, ja. Pälsen av en stridsflygare. Oj, ja. Så att jag klarade mig ju bra. Tillvaron för dåtidens rallyförare var minst sagt tuff. De här bilderna från 1931 visar en 170-mila tävling. I isande vinter får de tävlande öppna roadster-varianter av A-Forden. Just den här tävlingen vinner Karin Thunberg tillsammans med kartläsaren och den blivande maken Nils Arvidsson. Men idag, 60 år senare, är det Gunillas tur. På första! Va? Toppen! Det är första gången jag sitter i en sån här gammal bil och man tänker på då vilka enorma framsteg man har gjort inom bilismen, ja, eller hur? Ja, visst. Det måste man ju säga att det är ju underbart. Man kan få uppleva en sån här sak. Visste du att man faktiskt rejsade med de här en gång i tiden? Ja, visst. Det är inte otroligt då. Vad skulle det vara att rejsa med idag? 40 hästkrafter, det är inte mycket det inte. Det är en av många A-Fordar som är snyggt renoverade till nyskick kan vi säga. Hur ska man då göra om man vill förverkliga sin dröm och bli Trafikmagasinets gästförare? Jo, man tar och skriver ett litet brev till oss på Trafikmagasinet och märker kuvertet med gästföraren och skickar till adress Trafikmagasinet, box 212 791 25 Falun. Och då har man chans att bli gästförare. Det var mycket som var special på de här gamla bilarna, Christer, till exempel bromsarna. Ja, det var ett mekaniskt system och det var lite besvärligt att justera mekaniska bromsar så att de skulle ta jämnt. Ibland så ryckte de mot vänster, ibland så ryckte de mot höger, så det kunde nog bli lite hipp som happ med bromsningen. Nu ska det också handla om bromsar, men på ett annat sätt. Det handlar om ABS-bromsar, de låsningsfria bromsarna som det uppstått problem med. Ja, problem. Det har väl åtminstone i Amerika kommit rapporter som säger att de är inte så säkerhetshöjande som vi kanske har inbillat oss. Och en stor del i det är nog att folk använder dem fel, och då är det faktiskt bortkastade pengar med låsningsfria bromsar. Vi ska titta hur man använder dem rätt. Här kommer vi på halt underlag och försöker styra bilen och full broms, och det går alldeles utmärkt. Under kontrollerade former kan bilen styras trots att bromseffekten är full hela tiden. Men med bilen utan låsningsfria bromsar, ja då blir det värre. Här hjälper inte alls hur föraren försöker vrida på ratten och styra medan han bromsar. Bilen kanar bara rakt fram och vänder till och med runt helt okontrollerat. Ja, bromspedalen i botten och styr undan alltså, det är det som gäller. Mm, det är riktigt. En annan fördel med låsningsfria bromsar är också att du har mindre risk för sladd om du bromsar med hjulen på olika underlag. Exempelvis en isfläck samtidigt som det andra hjulet går på asfalt. Då har du mindre risk för sladd, och det är bra så här när det är halka. Apropå det här med vinter, har du hört att svenska snökedjor har blivit bästsäljare i Japan? Det är faktiskt sant. Det handlar om en fiffig svensk lösning med kedjor som sitter uppsatta på ett svänghjul. Och när föraren behöver kedjorna, då fälls den roterande tallriken med kedjorna ut framför däcket. Det här ökar framkomligheten samtidigt som slitaget på vägarna ju förstås blir mindre eftersom kedjorna bara används när de behövs. Och största kunderna då? Ja, för utom Europa och USA så är det alltså Japan. Krockkudden får en ny kritik igen, den här gången ifrån Räddningsverket. Dammet som sprids när kudden blåser upp innehåller nämligen lut som kan fräta sönder ögats hornhinna på bara någon minut. Men genom att skölja ögonen med kallt vatten så kan man minska risken för ögonskador. Och det här är något som räddningspersonal ska få lära sig nu under våren. Vad säger vi om det här?
Ja, det här är väl typiskt Sverige. Det ska hackas på allting. Här har vi en säkerhetsdetalj, krockkudden, som vi vet sparar hundratals liv om året bara i Sverige. Och så ska det alltså vara farligt att använda den. Nej, jag säger hellre lite halvblind än död i alla fall. Ja, allt fler bilar har ju också krockkudde som standard när de lämnar fabriken. Det är dagens testbil, ett exempel på det Renault Laguna som vi ska titta närmare på. En del tror att den här kan komma att bli den nedlagda 240s efterträdare, det, medan andra är mer ifrågasättande sedan samarbetet med Volvo sprack. Vi har förstås konsumentgranskat Renault Laguna, och att den har mjukare och rundare former än sin svenska kusin, det är väl kanske den allra första iakttagelsen. Nya Renault Laguna är faktiskt en mycket positiv bekantskap. Den är väldigt behaglig att köra. Den har en härlig fjädring, men framförallt så är den tyst. Ja, och det är sannoliken inte det sämsta, en tyst och behaglig färd. När det gäller utrymmena så är Laguna en bil som både imponerar och avskräcker. Och när jag säger avskräcker, då tänker jag på takhöjden här bak, för den är direkt dålig. Vi ser själva att det är inte speciellt mycket utrymme för huvudet. Bredden däremot, ja, den är fullt acceptabel. Fast totalt sett så är den här bilen inte mycket större än vad en Ford Escort är i baksätet, och det är ju ett dåligt betyg. Hur är det fram? Jag tycker det här är perfekt. Jag sitter alldeles underbart här fram. Det är som att sitta i en stormärsa när det gäller utrymme. Men det här gillar jag förstås inte, att det är en sån väldig lutning här. Så när man går in så slår man lätt i. Och sen tycker jag inte heller om de här sätena som är lite väl svampiga. Svampiga och korta små dynor. Det märks att det är en bil som är gjord i Mellaneuropa. Mm, precis. Och sen gillar jag ju inte de här svampiga nackskydden. Det är ju nästan löjeväckande. Men totalt sett när det gäller komforten, då är det en härlig bil. Ja, det är en underbar bil att åka i. Ja, visst är det det. Det är en mycket välbalanserad bil med härlig fjädringskomfort, låg ljudnivå, och den är mycket behaglig helt enkelt. Motorn, vad säger vi om den då? Ja, den är lagom pigg och bromsarna funkar bra, liksom växellåda och styrning. En halv kombikaross brukar ju också automatiskt innebära ett stort och rejält bagagerum, och vi ska titta hur det ser ut här. Ja, det ser imponerande stort ut, men det är det inte. Tre stora resväskor av standardformat går in och tre små. Det är inte speciellt imponerande. Det är klart sämre än flera konkurrenter i klassen, till exempel Saab 900. Fast släpvagnsvikten, den är helt okej, 1500 kilo. Ja, Lagunan har mycket fina köregenskaper och den går väldigt stadigt även på hala svenska vintervägar. Och trots att våran bil var försedd med dubbade vinterdäck så tog vi ut den i undanmanöverbanan på torr asfalt, och det brukar bli halt. Ja, den kränger en hel del på dubbarna, men det beror sannolikt mer på dubbarna än på bilkonstruktionen. 60 och vi ökar till 70. Ja, till och med det går bra med de här däcken. Det är inte illa, bättre än genomsnittet. Nej, köregenskaperna, det måste jag säga, de är ju helt okej. Okay. Och hjulupphängningen sväljer effektivt ojämnheter och håller kvar bilen också om det går fort. Den är lätt att fickparkera även om bakpartiet är i högsta laget. Tre rattar i trafik. Ja, priset är ju en stor del av totalekonomin. Men i dagsläget så vet vi faktiskt inte vad den här bilen ska kosta när den kommer i april. Men vi gissar väl att 2-litersmodellen kommer att hamna, ska vi säga, runt 165 000, medan V6an då med 170 hästars motor och massor av lyxutrustning närmar sig 250. Och det är ju ganska mycket pengar det. Bensinförbrukningen då för blandad körning, den är 0,87, och det är lite för mycket det för den här bilstorleken. Stora Volvo 850 tar detsamma. Andrahandsvärde är lite osäkert, även om det har blivit bättre med åren. Ja, det har det blivit. Det är ju inte toppen ännu, men det är på väg mot toppen. Servicekostnaderna, ja, för 3000 mil så är det ungefär en krona per mil, och det är väl inte särskilt skrämmande.
Och tittar vi sen på reservdelskalkylen så kan vi väl notera att det ligger lite i mellanläge. Det enda som väl är lite onödigt är att det är HR-däck på den och det betyder en tusenlapp extra när det är dags för däckbyte. Det är väl inte särskilt bra. Men totalt blir väl ekonomin så där mitt emellan och då blir det också 3 rattar. Hur är det då med tekniken? Ja, 4-cylindrig motor på 2 liter cylindervolym och 115 hästar eller 83 kilowatt. Det är standard, men det finns också med en V6 på 3 liters volym. Ja, Renault Laguna är inte bara en väldigt vacker bil. Den har också en rad tekniska detaljer som är ganska intressanta att titta på. Därför tänkte jag att vi skulle se hur den ser ut under till. Vi kan väl börja med framvagnen, fjäderbenen. De är väl i och för sig inte särskilt märkvärdiga, ser ut som på de flesta andra bilar. Men bromssystemet är rätt festligt. Inte bara ett stort bromsok utan också ventilerade skivor. I de här slitsarna kommer alltså luft in och kyler ner skivorna och därmed blir bromssystemet effektivare. Och är vi inne på att färdas i Renault så kanske någon invänder att jag förr var ju karosserna inte särskilt roliga. De rostar ju nästan direkt. Numera så är det någonting vi kan helt skriva av. 60% är nämligen galvaniserat. Det här är också en rolig detalj och det är bakvagnen som är gjord med torsionsstavar. Det sitter 4 stycken torsionsstavar här som sköter om fjädring och kränghämning för bakhjulen. Torsionsstaven kan man ju alltså vrida på det här viset och få den som ett fjäderelement. Men det fina med det här är att man kan göra den här typen av bakvagn väldigt låg. Det finns ju inga fjädrar eller någonting här uppe som stjäl utrymme för bagageutrymmet. En bra bakvagn och dessutom ett stort bagageutrymme. Det är ganska smart. Men det här tycker jag inte är särskilt smart. Här borde det naturligtvis ha suttit en skyddsplåt. För här kan ju komma stenskott och is och snö ifrån svenska vintervägar. Och så här utsatt får det inte gärna vara på en modern bil. Och betyget för teknik då, det blir 3 rattar. Renault har lagt ner mycket jobb på att få Lagunans kaross så kraftig att den ska klara även allvarliga krocksituationer. Redan idag så uppfyller Laguna kommande strängare krockbestämmelser som dikteras från USA. Krockhuddet till föraren och låsningsfria bromsar är för övrigt också säkerhetsdetaljer som är standard. Den inre säkerheten, ja den får godkänd barnstol få plats men det finns inga särskilda fästpunkter. Ser du förresten bilen? Nej. Jaha, där kom den bakom de här idiotiskt tjocka vindrutestolparna. Ja, motorn är inte särskilt modern men ändå så är avgasutsläppen ganska låga och det är ju bra. När det handlar om återvinning så får den också godkänt för hela 90% kan återanvändas 4 rattar. Renault Laguna är faktiskt en väldigt välutrustad bil, i varje fall den här som heter RXE. Här finns det vanliga man kan vänta sig av en modern bil, servostyrning och naturligtvis också ställbar ratt. Och sådana här lyxprylar som elfönster både fram och bak, centrallås. Vi har också naturligtvis elspeglar med uppvärmning. Men det här är en ganska rolig grej. Här har man dolt hela musikanläggningen som har CD och bandspelare. Den ligger bakom en lucka så här så att inte tjuven onödigtvis ska frestas och stjäla den. Sen har vi en automatisk värmeanläggning. Och sen har den här bilen också en liten rolig detalj, nämligen en farbror som pratar. Och då låter det på det här viset. Welcome. The vehicle computer is now checking systems for you. Ja, det är lite finesser som är kanske roliga att ha. Men när det gäller garantier så är det inte särskilt generöst. Det är förutom den vanliga fabriksgarantin bara 3 års vagnskada och 8 års rostskydd. Generös utrustning men snåla garantier ger 3 rattar. Och räknar vi ihop så kommer vi till 16 rattar och det är ett hyggligt betyg men knappast mer. Sittar vi på några konkurrenter så ser vi att Opel Vectra också den hade 16 rattar, det medan Volvo 460 hade 18. Volvo vann på bättre totalekonomi. Glöm möjligheten att köra klassen i buss till fjällen även om du har busskort men saknar körvana. Ja, det var den stora nyheten i Trafikmagasinet ikväll. Vi är som vanligt tillbaks igen om 2 veckor och då ska jag berätta hur det känns att köra Gunde Svans nya rallycrossbil. Det är ni.